uppgift 11.25 eh, visar att 3 åttondelar är större än, tredje, än en tredjedel. Eh, vad ni kan göra med den här typen av uppgiften är att se till att ni har ni ska förlänga båda så att eh, de har samma nämnaren. Så om jag förlänger 8 med 3 och 3 med 8 och gör jag också likadant med deras täljaren. så har jag nio tjugofjärdedelar. Och det här är åtta tjugofjärdedelar. Då ser man att tre åttondelar är större än en tredjedel på grund av att nio är större än